kommer se hur vi blir så här tjockare och tjockare som går allihopa så här. God morgon och välkomna till mitt kök. Idag ska jag och Filip göra högrevsgryta. Det är en perfekt rätt att bjuda arbetskollegorna eller chefen på. Mm. Absolut. Ska vi sätta igång? Ja, det tycker jag. Vi kommer börja med att koka rödbetorna för sig. Steka och bryna högreven. Så det blir ganska lättsam gryta. Det blir inte en tung höstgryta utan mer en, som, vad ska man säga, en sommarvariant. Nu börjar sommaren komma lite mer sommarfräsch gryta. Ska man kunna säga det? Ja, så sommarfräsch en gryta kan bli. Ja, jo, precis. Utan att låta tung som en gryta som du lätt kan göra. Precis. Högreven, skär upp den i ungefär 2 centimeter i kuber. Bryner dem hårt i en gjutjärnspanna så de får bra färg. Viktigt att man har het panna då, när man börjar bryna. Men nu har du bara haft lite salt och peppar. Ja, bara salt och peppar på. Mm. Jag skär upp löken. Är den dags i den eller? Ja, men det är kanon, det är kanon. Löken åker i ett lagerblad. Då ska jag häcka upp de här morötterna och de är bara tvättat. Om man vill så kan man skala dem, men jag tycker inte att det behövs för det är så tunt skal nu på våren. Kan jag få ölen, Jessica? Yes. Tusen. Buljongen har du där. Ja, jag har buljongen här. Det sitter ganska mycket smak i skalen, sen så går det fortare om man bara hackar ner dem. Sådär, nu kör jag i potatisen. Är du redo? Ja, absolut. Det är bara i med den. Älskar potatis. Ja, jag vet inte om jag kan hålla med det. Jo, men det är väl gott med potatis. Alltså, om jag bara fick äta en sak resten av mitt liv. Potatis, det är en sak. Mm. Men på vintern, då är det ju... Jo, potatismos. Ja, jo, men det är väl sant. Det har väl rätt. Potatisgratäng. Ja. Potatispuré. Potatismos. Pommes frites. Potatis. Potatis med smör. Kokt potatis. Jag börjar skara rödbetorna. De ska bara skaras, huggas ner i bitar, blandas upp i grytan. Hacka lite persilja. Jag hackar persilja och sen så tänkte jag att vi tar lite blast. Bara, och bara tunt, tunt. Ja, bara skivar upp tunt och blandar i. Jag tycker också att vi tar lite utasellerblasterna. Den är perfekt där i. Mm. Det är bara att plocka ner och sen... Alltså, hacka den också? Annars bara plockar vi ner den sådär. Mm. Det behöver inte vara så fint. Det är supergott med bara kokta rödbetor. Ja. Och faktiskt med chèvre. Ja. Kokta över till chèvre och honung. Mm. Och spinat kanske. Mm. Kör mycket persilja. Mm. Det är gott. Ja, alltså det är gott med persilja. Men alltså... Du gillar inte det förut, sa du? Nej, men jag är lite skeptisk. För att jag tycker ofta att man liksom överanvänder det lite och kör det på allt möjligt. Ska jag slänga i det här också? Ska jag vänta lite? Ja, vi väntar tills precis innan vi kör. Kom igen med grytan. Ja. Nu kör jag på. Det är bara i med allt. Nu känner jag mig jätteroligt. Jag tänkte mata dig. Jag tänkte inte få. Nej. Nej, det blir inget. Jättegott. Mm. Verkligen. Ska vi inte äta på en gång? Ja, det tycker jag. Gud vad gott det ser ut. Mm. Laga gärna det här hemma. Receptet det hittar ni på internet. Imorgon, då är jag tillbaka, då blir det kockskola. Och jag är hemma. Det är hemma, tack. Ha det bra så länge. Hej.